Ja, idag har jag tänkt att göra mig en liten cykeltur den 24 mars. Klockan har ju inte blivit så mycket, men det kan ju vara skönt att komma ut. Kanske ser en och annan blomma. Har sett på tidigare filmer att just vid den här tiden i fjol så fanns det faktiskt lite snö. Men i år så är det inte så mycket av den varan. Det är så att man börjar känna vår i luften. Det är njutbart väder och även om det är lite kyligt. Kanske sådär 6-7 grader varmt. Jaha, då bär det iväg. Och hoppas jag att jag får en liten trevlig tur. Här är det där gamla fina huset. Och Valje shoppingcenter. Valje skola. Det är mycket att titta på här i Valje. Valje pizzeria. Och sen så då det tycks som det är bara jag och tomten som är ute. För det är så lugnt och stilla. Det blåser så riktigt, riktigt kyligt. Och ändå tyckte jag att jag tog på mig ordentligt, men ändå är det lite kallt. Det är nästan på så kallt så jag skulle tänka mig att kunna åka hem i stugvärme. Och klockan hon är kvart över 8. Men det är ju skönt att det är behagfullt. Jag tror jag svänger ner här vid Nymölla kvarn och värmer mig med en kopp kaffe. Det är jag väl förtjänt med. Här är Nymölla kvarn. Och Skebon den flödar som vanligt som den har gjort i tusentals år. Och kanske givet lite försörjning till en och annan fiskare. Ja, ni ser hur jag har klätt på mig. Och ändå är det lite kyligt. Men det är ju mitten på mars. Och här är kaffe och kanelbullar. Det ser lite torftigt ut. Men jag har ingen lust direkt att sitta kvar för länge. Fan i helvete, dessa alla jävla sladdar gjorde att jag spillde kaffe på mig. Det är inget roligt det här. Nej, man skulle varit inne i stugvärmen. Men det blir skönt med kaffe i alla fula fall. Med skräborns porlande vatten i bakgrunden. Dagens naturfråga, vad är det här för en fågel? Den död. Så nu hann ni inte att se den. Kan vi se om den kom upp. Titta, där kom den upp. Och den hittade mig själv en fisk. Jäklar vad duktig den var. Ja. Jag ska de inte vara. Jag såg faktiskt en mink här. Men jag ska väl filma hela dagen idag. Och minken den hade fångat en fisk. Kände ni doften utav kaffet? Kaffe smakar bäst ute i naturen ihop med en kanelbulle. Om jag skulle ta och cykla lilla Kungsleden. Jag vet ju att det är lite knöggligt att ta sig fram med en cykel, men det ska väl gå på något jävla sätt. Jag hoppar och far. Jag får väl ont i ändan innan det här är färdigt. Jaha. Då var det här första hindret. Ja, vet du sjutton om det här var en god idé. För det bär ju över broar och stock och sten. Man får i alla fall en naturupplevelse. Hur i helvete ska man ta sig förbi det här med en cykel? Det ser ju nästan på omöjligt ut. Vi ska se hur långt det går. Nej,
jag får ta och vända, för det där, det gick jag absolut inte. Och sen försöka ta mig över till den andra sidan. Jaha, då är jag på den andra sidan. Då ska vi se hur långt det här det blir. Och du, där är fler människor som ska ut och gå i naturen. Oj, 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 det var ju många. Ja, här går det ju betydligt lättare att cykla. Kommer man in i gammal, fin miljö. Här kan man sitta och fika. Det ska jag komma ihåg. Och så över Skräborg. Jaha, ja. Då är det nästa hinder. Jäklar. Det är fint med de här gamla alléerna som är planterade för flera hundra år sedan. För ekarna växer ju, vad är det nu? Växer i 500 år och står stilla i 500 år. Och sen så dör det under 500 år. Jag tror det är något, eller det kanske var 100 då. Vad 17 de håller på med här. Jag har täckt marken och sen så bevattnar de. Ja, en teori kanske det ska vara jordlubbar där inunder. Jag vet inte. Ja, då har jag kommit fram till Årygs gård med slottet. Som har anor från 1800-talet. Ja, och där står det 1838 där borta på den byggnaden. Gamla arbetarbostäder till Årygård. Ja, då är man tillbaka till civilisationen. För här har de ju ett systembolag. Men det, de bryggorna använder man ju inte så ofta. Och här till vänster så har vi då gamla Iververken. Och det är ju tillverkat av skiten stora. Nu är det väl kanske nedlagt. Och det här är väl då Bromöllas berömdhet. Här kör man ner till krog 2. Ja, jag tar en sväng om där. När man åker till krog 2 så passerar man då Ivetofta kyrka. Och det är väl prästbostaden det här. Jag tror baske mig att jag tar mig en kanelbulle och lite kaffe och värmer upp min frusna kropp. Blommorna är, de är ju framme. Och jag sitter här utanför krog 2. Men det har ju inte öppnat ännu. För det är ju, ja, vad kan klockan hon var? 10:30 kanske. Och Iversjön börjar fyllas med vatten. Det har ju varit väldigt dåligt med vatten här sedan i somras. Är jag sedan pigg på att leka, så kan jag ju leka här. Leka lite pirat. Ja, ni ser. Det är kallt som 17. Det är tur att kaffet och kanelbullen smakar så gott som den gör. Jag har nu cyklat 20 kilometer och passerat Edenryd, Krokstorp, Nymölla, Åryd, Bromölla, Gröby och nu är jag inne i Håkanryd. Tralala! Fididi, kom hit om ni vill. Ja.
Sångrösten är väl inte den bästa, men det kan väl ge lite vundration. Och nu kommer jag strax fram till Håkan Rygård. Och det är väl regionen, en av regionens största bondgårdar. Tror jag i alla fall. Man kan aldrig vara för säker. Ja, det ska man inte vara på någonting här i livet. Och inte speciellt nu för tiden. Ska vi se. Nu kommer vi fram. Jag står och mjölkar bilen. Här är det jäkligt fint på vårarna när bokskogen den håller på att slå ut. Här kan man cykla hur många gånger som helst. Jaha, då har jag kommit in i Ynde. Och här är många fina gamla hus med halmtak och grejer. Och där har de lagt ett nytt halmtak på alla lands gamla hus. Man tänker på det att jag drar mig väldigt ofta till Ynde. För det är väl då ifrån barndomen när man var mycket här ute i Ynde och på bondgårdarna och lekte och hade roligt med hästar och grejer. Och jag red på hästar och fick köra traktor här. Där har vi då gamla Yndeskolan som vi håller på att renovera upp. Det är lantlig miljö här i allra högsta grad. Det drar väl ihop sig till lite kaffe och en kanelbulle igen. Det får väl bli det sista. Oh gud, jag var jävla Michel Höns som höll på att skämma livet av mig. Jaja, strax ska det bli lite kaffe. Det är här jag hade tänkt då. Ta lite kaffe på före detta bondgården. Hem eller vad man ska säga. Där inne tyckte jag så lite på hur man får sitta där. Ah, jag hittade ingen bra plats där. Så jag stannar till här vid den här rastplatsen. Det får bli in till den här kulturhistoriska plats. Den här Karl den XI:s väg, den heter egentligen, eller kallas också för Via Regia. Och det är då en väg som går ifrån Kristianopel borta vid Karlskrona och ner till Malmö. Ja, äntligen hemma. Men det var ju en givande och skön cykeltur. Även om det blev lite längre än vad jag hade trott. För det blev nästan på 3 mil. Men, det är bra om att hålla kroppen igång. Hoppas ni har haft trevligt.